God morgon från Krakow. Jag har precis lokaliserat vart ifrån bussen ska gå till Auschwitz, som blir dagens aktivitet och utflykt. Det är närmare 30 grader här, tror jag, 26 i alla fall. Och jag har flytt in från värmen till ett café där jag nu ska käka smörgås och dricka kaffe. Vi hörs! God kväll, självskapsresare. Klockan är nu 10:12 faktiskt. Fredag 26 juli i Krakow. Jag har krypit ner under täcket här på hotellet och jag har förkovrat mig i lite polska chips. Jag antog att det var sour cream onion och det var det också. Det har på nytt varit en lång dag. Det har varit en spännande dag. För dagens event var ju utflykten till Auschwitz-Birkenau. Och den här resan hade jag bokat via TripAdvisor. Och där fick jag välja tid och då var det 11-12 slotten som jag tog. Men då var det lite så här ändå, vad betyder det? Betyder det att själva rundturen är mellan 11-12 eller är det att vi avreser härifrån mellan 11-12? Och det stod inte liksom exakt varifrån den här utflykten utgick ifrån. Men jag tänkte att kanske kommer ett mejl så lite närmare. Ja, lite närmare dagen. Men det gjorde det inte, så igår så skrev jag och frågade. När och var ska jag infinna liksom för att bli upphämtad? Och jag skulle till det här, den här adressen klockan 11:55. Okej, gött. Då fick jag en sovmorgon och allt liksom. Jag behövde inte upp och stressa, kände jag. Så i mars då förmiddag, då gick jag dit till den här adressen. Och ja, det var ju liksom en typ så här parkeringsplats för taxibil och så här. Det var ju en så här upphämtningsplats. Så jag tänkte, okej, gött. Då vet jag det. Så överhörde jag svenska. En familj som satt på en bänk några meter bort. Så då gick jag dit och liksom sa hej. Och tänkte att de kanske också väntar på en rundtur. Det gjorde de fast de skulle till den saltgruvan som också är så här stort resmål. Men de hade varit i Auschwitz igår. Och då sa de att men du går in på det där kontoret där borta och så får du alla uppgifter liksom. Jaha, ja, det där vet jag. Så gick jag dit och så rann i dörren så får jag onda aningar för då står jag liksom har med en tidtabell. Och då står det Auschwitz 11:25 och saltgruvan 11:55. Det var 11:55, jag skulle infinna mig där. Men då anar jag liksom att det är nog någonting som är fel här. Så jag går fram till disken, lämnar fram min biljett och han liksom person där han börjar ringa lite för ja, jag förstår att det är någonting som är fel här och jag förklarar att jag har skickat ett meddelande till dem om att med just frågan när och vart ska vara och hade fått ett felaktigt svar. Men han var jättetillmötesgående och för det var ju så att jag hade ju faktiskt missat avresa. Bussen hade åkt eftersom jag hade fått fel tid. Men då gjorde han så här att han tog med mig ut till en liksom taxichaufför som satt där och väntade på kunder. Och så instruerade han honom och skickade iväg mig på den taxin. För då var det uppgjort så att då skulle jag bussen skulle vänta på mig vid någon
bensinmack och dit skulle taxin köra mig. Så här var det lite spännande då. Så jag kom till den här bensinmacken. Efter ett tag kom det en minibuss. De ringde även tema ifrån det bokningsguideföretaget. Och liksom klara så att allt var rätt. Och jag kunde ringa till dem om det var något mer problem. Så jag byter ifrån taxin till den här minibussen. Som är tom. Ja, det här går liksom inte ihop för mig. Har det gått en tom minibuss då? Men han förklarar ändå den här taxichauffören då att den guidade turen börjar 13.30, men att de och vi kunde vara lite senare för de skulle vänta på mig. Så tänker jag, okej, men då är det kanske flera sällskap då som sammanstrålar det då. Men det var ändå lite konstigt det hela. Så, men det visade sig då att när jag väl kom dit, då var det ju en person därifrån, det är guidningsföretaget som researrangören som tog emot mig, tog hand om mig väldigt bra där, så jag fick kom ikapp den större gruppen då, och så visade vilken buss som jag egentligen tillhörde. Och ja, hon tog hand om liksom i väska och lämnade den i bussen då, för den får inte ha med några stora väskor in på Auschwitz. Så ja, till slut då, så löste det sig väldigt bra. Så sen på hemvägen då åkte jag den stora bussen med det stora sällskapet som jag liksom hade föreställt mig. Men det var en det var en cirkus alltså. Tänkte det, en kände sig särskilt ensam då när en ger sig ut så där. När på ett vis känns som att den bara släpps vind för våg där och åker med en taxichaffis ute på polska landsbygden liksom. Men det gick jättebra och de sköt ett väldigt snyggt, just eftersom de tog på sig allt där, att det var deras fel, att de hade informerat mig i fel. Så Auschwitz då, inte så stort, och just den rundturen där var väl, ja, det var helt okej, men det var lite så här in och ut ur barocker som var liksom, ja, det var ju ett museum då, så bakom glas så var ju alla de här högra med skor och kryckor, proteser, folks kläder, massa hår som de samlar på liksom. Så det är ju helt sjukt så. Men men det bästa var sen, för när rundturen på Auschwitz var klar, då gick vi till bussen och så fortsatte vi till Birkenau, eller Auschwitz 2. Som, när man tänker på Auschwitz, ser till bilder som man har sett, då är det ju Birkenau egentligen som en har sett. Med den här järnvägen som går fram till den här byggnaden. Så där folk sorteras liksom, antingen skulle de få jobba liksom, var där på arbetslägre, eller så skulle de ju bli avrättade direkt. Så det var väl den höjdpunkten när vi kom dit. Just att få se det här på riktigt. Och få liksom historia berättat för sig. Det var nyttigt liksom att få. Det blev, västern tyckte att en kunde det mesta så en har sett på dokumentärer och läst och ditten och datten, men det är inte verkligt förrän en verkligen har varit där och sett de här ställena, barockerna så med
tre våningar och det kunde ligga 8-9 pers på varje våning. Liksom i jättekall vinter eller jättevarm sommar, och de kunde vara där flera dagar utan vatten och mat, och alla var sjuka. Riktig misär liksom. Och det sjuka är ju att jag känner att det här var inte så länge sedan ändå. Det visste jag ju, men när man får se det på riktigt och liksom känna att det är fortfarande inte modern tid, men det är inte allt för länge sedan. Så det var sjukt. Men väldigt intressant. Jag rekommenderar att åka och se det här. Det är givande. God kväll från Stora torget i Gamla stan i Krakow. Jag har precis testat dumplings. Polska dumplings och deras öl som är väldigt svår att uttala namnet på. Men kolla vad tjusigt. Nu tillbaka till hotellet.